Välkommen till dagens tips som idag är denna skivspelare på ben som verkligen kan ge nostalgikänslan ända tillbaka till 60-talet. Den finns även i två färger till, röd och blå nyanser. Och här ser ni på knapparna i fram att du kan byta mellan USB, blåtand och AUX-in. Och den knappen startar du och stänger av och får volymen på. Går man på sidan här så har den ett bra handtag om man vill bära med sig den. Och du har även lite knappar här, USB-möjlighet och du kan spela in då från din skiva till USB. Kikar vi på baksidan här så har vi även ingångar, utgångar, allt vad vi nu vill kalla det, för hörlurar och även för att sätta till externa högtalare. Och nu tänkte jag att vi öppnar locket här för att både se och höra hur den här spelaren är. Och det gör vi ju då genom att ta loss de här klämmorna på sidan. Och här då ser du att det är 33, 45 och 78 varv. Och det var dagens tips.